Kom. Hej. Dolphy. Ja. Han får lära sig att stå och dricka vatten innan vi har köpt nya sådana. För han lägger sig i vattnet eller stoppar han bara ner tassarna när vi har den där på golvet. Så välter han det och så har vi hela köksgolvet fullt av vatten istället. Därför vi står sen. Vissa har vuxit. Alla som har sett honom tidigare. Ulrika och Tommy, ni måste ju se skillnaden. Han är så fin alltså. Så just nu ser det inget bekvämt ut för honom. Sitta där och dricka. Så, kom då. Dolphy. Kom. Så. Baba Bush. Tack, tack. Tack. Så. Fan, han kanske inte gillar det här käket där. Ett blått och ett brunt öga. Och så har han fått som han har glasögon på sig nu. Han är så jävla snäll. Han är så jävla fin. Titta på matte. Här. På matte. Titta på matte. Där, matte. Baba Bush. Baba Bush. Vad är bollen då? Vad är bollen? Vad är bollen? Vad är bollen? Vad är bollen? Ja. En liten varg. Ska du hämta bollen? Vad är bollen? Kom! Här går vi. Kom! Oj. Ta bollen, ta bollen. Kom. Kom. Här. Så, sitt. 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 Sit down. Sit down. Sit. Sit down. Så, good boy. Good boy. Här. Ta bollen. Här. Kom. Här. Good. Här. Ta bollen, ta bollen. Här kommer ingen låt. Vad är stora bollarna? Här. Thank you. Thank you. Danke. Danke. Nej, jag ska sitta, gubben. Nu går vi ut och du kan sitta. Här. Ta bollen, ta bollen. Jösses. Kom. Dolphy. Här. Kom, skynda dig. Danke. Ta bollen. Dolphy. Kom. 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 Skynda dig. Kom här. Ja, good boy. Good boy. Good boy. Ta bollen. Kom. Dolphy. Kom. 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 Good. Kom. Kom här. Här, Dolphy. Här var bollen. Jo, ta bollen. Och så kom.